Hej Jonathan och varmt välkommen till VD-podden. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Jättekul att vara här. Att 4 under åren innan det blev känt som en plats där extremism frodades präglades av, eh, det var framförallt unga män som skämtade väldigt mycket om hur ensamma de kände sig, hur deprimerade de kände sig om eh, ångest, om självmordstankar på ett sätt då som gjorde det ganska tydligt att många av dem kämpade med sådana problem, men att de skämtade bort det istället för att eh, prata allvarligt om det. Just det. Så det är ganska uppenbart att det var den miljön, det var, de, eh, det var den typen av bakomliggande orsaker som gjorde att de här människorna levde sina liv på internet därför att de trivdes bättre på internet än i verkligheten. De trivdes där de kunde vara anonyma, vilket gjorde dem lätta att eh, radikalisera. För människor i utanförskap är lättare att radikalisera. Men det blev lätt i efterhand, när människor blev medvetna om vad som hade hänt, att lägga skulden på internet. Att det verkar vara på grund av internet som de har radikaliserats. Men det. det var det var att fokusera på symptomen inte på sjukdomen. Och det menar jag att vi gör än idag. Mm. Vi fokuserar alldeles för mycket på den nya tekniken, lägger skulden där, när vi egentligen borde titta någon helt annanstans. Så nu har man istället studerat olika metoder att, äh, att användarna mm. får granska innehåll, lite som du experimenterade med på Twitter nu också, det här, vad kallar de det, community notes? Ja, just det, eller Wikipedia. Ja, eller Wikipedia. Ja användarna själva faktagranskar saker och ting och sen om tillräckligt många användare eh, som då bedöms ha olika politiska åsikter, sen vet jag inte hur man mäter det, men om tillräckligt många anser att den här kommentaren är eh, till hjälp, liksom. eller så. Ja. nej men att just kommentaren, alltså faktagranskningen, ah. att den är balanserad, att den är unbiased, då fästs den till den här eh, kommentaren och mm. så ger den kontext till det, att det här verkar inte vara sant utan det verkar istället vara så här. Och det man kan se är ju att mm. människor faktagranskar ju bara sånt som de själva inte håller med om. Eh, liberaler faktagranskar bara konservativa och vice versa. Men man såg också att när det här görs i stor skala så blir det ganska bra balans. För att när de olika lägren faktagranskar varandra så blir det någon sorts eh, terrorbalans bra på det hela. Bra mellangrej liksom. Ja. En viktig insikt kring digitalisering är att digitalisering digit, liksom, demokratiserar konsumtion. Men det centraliserar produktion. Mm. Ja, och det finns en paradox här då. då. Vad innebär det? Jo, men. Jag får skriva vad som helst till vem som helst eller jag får ha gadgets och teknik som bara de rika hade. Men vad det också leder till är att andra hållet, att några få får allt mer makt. Mm. Facebook, Amazon, Apple, Google. Yeah. Och där är vi ju nu. Exakt. Uh, och det här måste ju hanteras på ett eller annat sätt. Mm. Och jag tror att vi kommer hantera det. Vi kommer hitta mm. en eh, bättre balans. På det här sättet kanske jag lite besvara den frågan du, du, du ställde innan. Om jag tror att det här kommer, att vi befinner oss i en mognadsfas nu. Och jag tror, jag tror ändå det. Eh, jag tror att precis som med, med massmedierna då, eh, efter efter 18 och början av 1900-talet, när det hade varit kaos. Man hade det som kallades för den gula pressen, alltså journalister som betedde sig, det var rena vilda västen i medievärlden. Men så kom man så småningom, jag tror det var under 40-talet, fram till det pressetiska systemet. Mm. Alltså regler som inte var juridiskt bindande, men som var branschetiska, som journalister skulle förhålla sig till. Och på det sättet kunde man själv reglera eh, medierna, att man beter sig etiskt men utan att det är tvingande. Eh, och jag tror att vi kommer, landa på, vi kommer landa där någonstans med internet också, att det kommer finnas gemensamma spelregler, regler som eh, techjättarna förväntas förhålla sig till mer eller mindre frivilligt, men vi är inte där ännu. Det är fortfarande lite vilda västen. Ja, men om man tar eh, mellankrigstiden, alltså för det är någonting som Um, som faktiskt har glömts bort i historieskrivningen, just som du säger, hur, hur starkt fäste nazismen fick utanför Tyskland och även i USA. Um, 19, det finns en bild från 1939, strax före andra världskriget skulle bryta ut, där jag 25 000 amerikanska nazister har samlats i Madison Square Garden i centrala New York Framför cool. en bild av mm. George Washington, som mm. de kallar för den första fascisten. Mm. För de menar att nazismen är en naturlig fortsättning på en lång, stolt amerikansk tradition. Och New Yorks borgmästare ska ha blivit ombedd att stoppa den här demonstrationen. Men ska ha sagt då att rätten att uttrycka sina åsikter fritt är vad som skiljer USA från Tyskland. Men det är inte konstigt att, människor, att amerikaner vid den här tiden var rädda. Oh. För hotet mot demokratin fanns inte bara i Tyskland, utan i form av nazister i USA mm. som ville att USA skulle bli som mm. Tyskland. Så det, man ska inte vara raljant i efterhand heller och säga att de borde, de borde gjort så här, de borde ha gjort så där. Mm. Och likadant i vår tid, det är absolut inte självklart hur man ska förhålla sig till det som sker nu, men jag tror att vi kan lära oss mycket om nutiden genom att titta på dået.